Välkomna ska ni vara till den här dragningen av vinnaren av presentkort, 1000 kronor hos Crew Heart Tattoo och Mainlines nya LP av Sacred Syndicate. Jag heter Mattias, jag spelar gitarr i bandet och kommer nu att smeka på en smäll på tavlan där borta på en av prickarna. Så kommer vi att räkna prickarna och sen ser vi då vem som har vunnit. Välkomna! Vinnaren. Räkna. Home.